Kolla vad ni gör mot mig, creepers. Ni bara förstör. Jag tycker inte om er längre. Making a fountain, it's gonna be awesome, so we can cheat this game's physics. Har du en hink på dig? Jag har två hinkar på mig. What? Yeah, I want one. Jag ska använda dem strax. Så jag försöker få in dem i hagen här igen. Men sagt, vi förlorade alla våra får. Wee! Jag sa inte wee till att vi förlorade alla våra får, men... Men som sagt, jag har hittat massor med nya får och hönor. Som vi kan gå och hämta, det inte så långt. Det är bara runt berget. I want a bucket, man. Man. Men jag ska använda dem först. Men. Jag ska bara... Mow! Alltså kolla här, nej, slå inte honom! Jag kastade ägg på honom, aj! Döde mina djur sådär. Jag dödade, jag försökte skapa fler djur. Jag tror inte såhär djurrättsföreningen tycker om att du har så många djur här på vagnen. Tyst nu! Just stating facts. Det är helt lagligt. Ja, lagligt, men inte så snällt mot dem. I want that bucket now. Nej, jag ska fixa det här först. Hallå, jag behöver fixa det först. Jag känns av att vi har samma idé. Ja, jag ska sätta en vatten här så att det rinner ut vatten här och så blir det lite vatten. Nej, men det ska vara symmetriskt. Va? Det måste vara symmetriskt. Varför ska du rinna ut vatten där för? Varför? Ja, okej, ja, du menar så. Ja, det ska vara lite, ska vara lite men, fint. Men akta då, akta då. Men vänta, jag är inte klar. Bort därifrån. Vi hugger bort den till här. Så. Ja. You need more water. Jag ser det ner. Hur ska jag göra det här? Du sätter ut två vatten och sen så okay, bara fort. Jag vet vad jag ska göra nu. Hepp. Haha, snabbare än dig. Jag får inte någon mat. Sucks to be you. It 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 sucks to be you. Jag kan ju faktiskt hålla in maten som jag fick när röda korna innan. Eller när korna dog, menar jag. Döda korna. Jag vill lägga in dem där. Det här är faktiskt väldigt smidigt, måste jag säga. Din uppfinning här. Eller hur? Jag är inte så dum som jag ser ut. Nej. Ibland du har dina dagar. Chopping down wood. Nej, vi gör så här. Up, för nu ser vi en infinite water source här. Bara att vi slipper springa tillbaka fram hit och dit och sådär hela tiden. Det kommer bli jättejobbigt. What? Så, Jonsson, är det bra nu?
Vad är bra nu? Kom och kolla. Vad är Vad tror du? What do I look like? Mind reader or something? Jag måste bara plantera en sak. Plantera hit och plantera dit. Jag springer! Det här blir jättebra, tycker jag. Väldigt lång trappa där. Ja. Så, det blir jättebra. Dock behöver vi mer ljus. Den här kanske inte var här. Vi tar upp den en så, och så tar vi den här. Det kanske blir snyggare. Så. Sådär, du har lite fackla där. Mm, bra. Har du sett upp hela trappen upp, eller? Ja. Nice. Jag har 4 läder. Så vi kan göra 4 böcker. Well, that's something. Vilket innebär att vi kan göra en hel bokhylla. Alltså, fattar du hur mycket läder vi kommer behöva för att göra vårt jättebibliotek? Det blir väl någonting vi får göra vad heter det? Under tiden. Vad heter det när man gör någonting? Inte provisoriskt, utan... Jag vet inte vad du menar. Gör du en stripmine här eller? Vad säger du? Gör du en stripmine här eller? Alltså vi har ju... Vi kan använda det här som en matkista ju. Right. Det är väldigt smart. Ja, det är det som är tanken, att den ska alltid vara mat i. Mm, det är väldigt smart. Okej. Okay. Ska vi... Där. Jaha, det var så den ville att jag skulle göra. Jag skulle behöva ben, har du några? Nej, jag har snö. Det hjälper inte så mycket. Har du bomilla? Vad sa du? Har du bomill? Nej. Nej, typiskt. Nu regnar det också. Kom, se här, kossorna. Nu ska vi göra fler bebisar. Jag vill ha experience. Så. Det här blir inte bra, Jonathan. Vad är det? Creeper som bara kommer förstå allting. Är det mitt fel, eller? Nej, men det är du... Ser det som en möjlighet att förbättra det du redan hade? De var så många. Nu är de så få. Okej, det var typ 3 kor som dog. En natt, kanske. Men... Jag hade kunnat göra den här lite större. Hej, herr Spindel! You're gonna die. Tänk om det är en kvinna då? Anta att det är en man sådär. Vi lever 2015 nu. Jag antar någonting längre. Det var ju för att jag bestämde att det var man. Alltså, så du har tid att bestämma vilket kön man ska vara. Skelett! Vi går och lägger oss, Oliver. Ja. Det gör vi. Aj! Jag blev beskjuten av något. Aj, aj, aj. Det var därför jag la mig för att det kom alltså. Hjälp! Vi har fortfarande ingen armor här, vet du det? Nej, det vet jag. Du, borde vi fixa till vårt hus lite? Vad sa du? Borde vi fixa till insidan av huset lite? Det är ju inte jättefancy. Ah! Det var skelett! Och brinna i vårt land får du inte göra. I want those arrows, man. Do you wanna know what? Say what? Varför är det en massa jord här? För att jag gräver ut den här kullen. Varför då? För att jag hatar kullar. Vad har kullen någonsin gjort dig, va? Vad säger du? Vad har den kullen någonsin gjort dig? Ja, precis. Det var vad jag frågade den också. Han bara så. Fan det.
Nej, men den är lite i vägen för utvecklingen av våran boskap slash lantbruk. Okej. Du tänker stort du. Jag hittar ett skelett, aj, som skjuter mig. Jag fick ett ben. Seriöst, tog min spade slut där? Seriöst? Ja, det är lite så jag känner. Vi har väldigt mycket socker här, vet du? Det är bra. 'Cause I'm gonna write a book someday. Vi kan till och med skriva vissa av böckerna som vi vill ha i biblioteket. Jag vet. I know. Vi kan skriva jättelånga romaner och sådär. Ska man ju skriva fusk i spelet också? Skriva fusk i spelet? Eller jag vet att det finns någon mod där liksom saker man skriver i en bok kan påverka hur spelet är. Okej. Hur långa dagar det är och sånt där. Det känns lite väl fuskigt kanske. Det låter som att dina tjurar löper amok. Det är kossor. Så kossor parar sig med kossor? Ja. Det är lesbiska kossor. Det spelar ingen roll vilken sexualitet de har, men det spelar roll vilket sex de har. De adopterar. De har en hemsida. Jag vet inte. Jag fick... Vad säger du? 160 stycken sockerrör där. Nice. Plus jag planterade ut lite också. Kan vi göra en karta? Kan man också, vi kan. Kan göra hur många som helst. Det kan vi göra en väldigt utzoomad karta. Vi gör bara en karta och sen bara zoomar vi ut hela tiden. Visst kan man sätta en karta på väggen? Ja, du måste ha en ram. Ja, just det. Som är. Och det behöver du läder till. Men det har vi. Har vi? Ja. Då vill jag göra till köket. Vadå? Vad ska du göra med vårat kök, mannen? Nu får du se om jag får läder. Men vad ska du göra? Tavla. Tell me, what are you going to do? Jag sa ju den tavla, sa jag ju. En tavla, men det är som, du behöver inte läder till tavlan. Jo. Nej. Framen behöver det. Nej. Ja, alltså jag behöver en ram som man kan lägga saker i. Jaha, en sån tavla? Ja. Men då gör jag två såna. Jag behöver egentligen tre, men okej då. Tre?! Ja. Herregud. Är det en design? Vänta, hur är det man gör såna? Mm. Typ, stuff? Stuff and things and stuff. At a time, at a place. Men det kanske är typ pinnar och sen läder i mitten kanske. Visa på det. Oh, dig vill jag döda. Ja, det var det. Men, ja, där var den. Flint behöver jag inte. Eller flinta. Jabba-dabba-doo! Jabba-dabba-dabba-dabba-dabba-dabba-dabba-dabba-doo. Jag sätter ut dem i köket där. Vad sätter du ut dem? Don't mess in my kitchen! Ja, de sitter i köket här. Bra. Ja. Ta inte bort dem än. Jo. Nej! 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 Jag ska inte göra en grej. Vart är järnet? Jag hittade järnet! Ah, skitsamma. The moment is past. Hur man gör en karta? Tre papper eller något sånt där. Eller nej, jag vet inte. Något sånt där. Nej, du behöver en kompass! Ja, så är det. Hur gör man kompass nu igen? Smoothstone och redstone i mitten. Redstone... Har vi ingen redstone? Jag har, här.
8 stycken hade jag. Perfekt. Smoothstone och en kompass. Nej, så var det inte alls med det. Har du något kött? Det ligger i sitta. Nej, alltså en kompass, då behöver du 4 järn och en redstone. Ha, vad skulle jag med smoothstone till då? Det var du som sa att du behövde. Not me. Don't blame me. Blame USA. Okej. Nej, den ska jag. Hej. Vi ligger oss i det här. Nej, den ska jag. Så. Okej. Okay. Så vi behöver järn för det alltså. Ja, 4. Okej, okay, då gör jag lite pickaxes då. Har du tagit mitt mina vad heter stone som jag har gjort igenom? Nej. De ligger i nedslagen. Pinnar skulle jag säga. Nej. 1, 2, 3, 4. Så. Hur lyckas jag med det här nu? Så. Då går jag om en lite. Kan jag mina här eller? Nej, vi har ju en minegrotta. Jo, men. Det där ska bli något annat. Den är typ tom här ju. Kan vi börja gräva ett annat då? Ja. Du ska hålla på och hitta på saker hela tiden. Hittar jag på? Du hittar på. Ho. Här är det lava som inte någon har satt igen ordentligt. Hur tänkte du det här? Jag tänkte... Där var det ännu mer lava. Alltså du kan ju inte bara... Vadå? Vad pratar du om? Amatörer! Massa lava överallt! Jag förstår inte hur du... shit! Alltså, vad pratar du om för lava? Där du högg ut din obsidian? Ja, det kanske läckte ut 2 plättar. Det är massa lava här. Men varför går du i lavan till att börja med, undrar jag? För att jag försöker sätta igen det så vi inte kommer dö. Yeah. Så måste man med sten. Ja, här får man gå och plocka upp efter andra. Bara för de skulle göra en himla nederportal. Så de inte använde sen i alla fall. Jo, det gjorde jag. Jag fick ju det jag behövde. Och sen gick jag ut därifrån. Så, nu är lavan borta. Nu ska vi se. Så, nu ska vi ha järn. Det är ett himla system vi har alltså. Nej, 4x4 systemet som alltid. Nej, du har 2x2 systemet. Här har du 1x1 systemet. Like so. Hej kossarna, ni ska få en större hage nu. Är han elak mot det? Om någon rymmer så blir jag arg på dig. Vet du hur mycket jag kämpat för att få ihop de här dumma kossorna? De bara klagar på mig hela tiden. De bara går och dör hela tiden. Tror jag det när de blir instängda i såna här förhållanden. Jag behöver en spår. Kom nu kossorna! Gå med kossorna! Det är en massa gravel här. Vad säger du? Det är en massa gravel här nere så. Ja. Skulle behöva en spade. Så bygger vi ett litet hus åt er också. Ni kan stå under ifall det regnar. Gör ett stall åt dem eller vad?
Ja, lite in sån här ställe där de kan stå liksom. Stå och stå. Ja, se, kolla den som redan har gått till det lilla hålet där. Jag kan ju inte se det dock. Jag är nere i källaren. Det är ju Vem, källaren. vems fel är det? Ja, ditt. För att du inte har Alltså, hjälp. jag tror jag får göra det när det är dag och jag kan kontrollera vilka föremål det är som rör sig i naturen där. Är det natt ute nu? Ja, skymning i alla fall. Höll på att säga gryning. Ja, jag fixar Jag heter gräshoppor. Emerald. Yay, ännu mer. Det är något som vi behöver. Not. Jo, men det kan vara bra att ha. Vi har ju redan massor. Ifall vi hittar en village någonstans. Jag hittar järn!